Tja, jag ska... Alltså, Movie Maker suger verkligen bajs. Kolla, jag har en film i mitt gallery. Jag drar ner den dit. Vad händer? Ja, den kraschar. Nej, jag skickar den inte. Ta en liten stund och stänga ner skiten. Mm, flashing. Mm, det är fina grejer. Så blir det ett error där. Men om man liksom går in i Movie Maker. Sen liksom högerklickar. Så bara, add to story. Bara, wow, då kraschar inte det. Sen bara, save movie film. Sen bara, my computer. Bajs. Sen bästa kvalitet. Man next. Sen typ, Och nu typ lägger det bajs. Nu kan jag leka lite här. Så bara, we and here. Movie Maker är bland det sämsta som någonsin har existerat på den här jorden. Ja, hur känns det, Lars? Det känns inte bra det här. Alltså. Visst fan, sur. Vadå?